Jo då, jajamän. Snyggt kompis. Nej då. En liten pojk. Ja. Och en lite mindre igen. Fan, har vi hittat de små bara? Jag hämtar morsan. Det gör de strax. Jo då, där är nog lite tyngd. Jag tror inte att den ser inte åt det. Typ en nackepoj. Vad är det? Kommer ut och håll sig. Ja, det var inte så stor. Jag trodde det var en abborre. Dagen börjar gå mot sitt slut och solen tittar snart inte längre fram över trädtopparna. Då hör vi hur det bjällrar till i ett av spöna allra längst bort på isen. Spänningen ökar när vi ser att spöet står och skakar och vi vet att gösen gillar sena eftermiddagar och solnedgång. Kom igen nu. Nu tar du den här. Den är där. Ja då. Så liten. Hur stor är den? Spänn. En gös! Med en fin gös som avslutning på dagen så började vi plocka ihop och ge oss hem i mörkret. Kanske kommer den, bara följer med nu. Ja fan, hur långt ner var den? Den är en bra grej. Kanske en stor rabbor. Så liten var den, eller? Oj! Ja, kolla, vilken bjässe! Jajamän! Nej, det var mindre. Mycket mindre. Oh, här går det lina nu. Ja, men vad fan? Någon spottare kände den. Det är nummer öskigt. Test. Gör det nu. Det känns ju som att den är sträckt. Ja, det var det. Är det något? Ja. Liten här också. Liten vacker.
Eller? Ja. Det är det. Är det samma då? Jag tror att det är samma. Här är ingen fart på den här. Nej, den där är mindre. Det är inte samma. Det var tillräckligt för att se. Nu. Åh, det är oh, jävlar! Fortsätt dra. Det gör någonting på, för det är en dyr lina. Dra upp Anna. Jamen. Jaha, den drog. Den rusar. Här går det lina, här går det lina. Sätt stopp på den bara, gör mothugg, för nu har den ju. Ja. Där, snyggt. Oh, bra. Ja då, den är fin där. Det är någon 5-6 kilo jag har där. Kolla, det gick. Jajamän. Sådär då. Då har jag äntligen fått tillfälle till att kunna visa hur jag ställer upp mina spön. Vi är ute på andra dagen här på den här sjön. Igår hade vi ett riktigt bra fiske med många fäll. Största gäddan på 4,45. Helt okej. Okay. Men vi plockade en gös och det är jag jäkligt nöjd över. Men om jag ska visa då hur jag ställer upp mina spön. Då såg jag i andra videon att jag har en skruvdragare med mig. Jag drar ett hål. Ställer ner ett VP-rör. Ställer spöet upp så att det står rakt upp. Sen här uppe då har vi den här elkanalen som vippan står i. Linan ut i klämman. Sen ner till frysfluggen. Håller linan fri från iskanterna. Sen det som är nytt för de här två dagarna är att jag har satt en smällkork här bak. För om vi har långt avstånd till spöna så är det inte alltid att man hör antingen bjällran eller att man ser att vippan helt har ställt sig upp. Så då är det bra att man hör den när det smäller. Så ser det ut. Vi får se om det kan hända någonting här idag. Är den där gick också. Där. Det är dubbelhugg. Har du fisk eller? Ja, det är någonting i på. Ja, här kommer den. 3 kilos. Lite bättre. Eller? Nej, 3-4. Där, kolla. Den är blind på ena ögat. Det var ingenting där. Mörten borta. Mörten borta där? Ja. Jävlar vad han kniper igen nu. Alltså jag tar i för att hålla hans mun öppen. Det där är fin. Det är lite storlek på.
Oro, jajamän. Nej. David Dahlstedt. Nej, den är kvar. Vad fan hände? Någonting hände med rullen. Slidbromsen släppte eller? Det där är lite storlek på den. Vi backar lite. Oj, vilket huvud. Vad säger du Pontus? Ja, vilken jävla dag. Två dagars fantastiskt fiske med fantastiska människor. Det här har varit jävligt kul. Tack för att du tittade.